Vi har sett en krigsmaskin, någon slags maskin, bara typ 300 meter från vår hem. Om jag ska jämföra med igår, det är mer nervöst. Nu vi hör explosioner mycket närmare och vi har hört vapenskjutningar. Någon hotade ganska nära till oss, men det var i princip det var allt. Hur långt ifrån är du där det här händer? Vi är i nordväst av stan, nej, ganska, ja. Vi är i norddelen av stan och vi kan höra vad händer i västern. Hur känns det att vara där mitt i det? Jättenervöst. Ja, några vill lämna stan och gå någonstans. Och kanske det lugnare att ha vatten till hands eller molotovcocktailar. Ja. Har du varit ute någonting i någon mataffärer eller vi har sett bilder på folk samlas i tunnelbanan? Hur är folk på plats i Kiev? Jag kan märka många som är förberedda till att resa någonstans eller sitta i tunnelbanestationer. Och många köper mat i mataffärer. Några mataffärer slutade att ta kort. Och det inte underlättar situationen. Men annars det är ganska lugnt. Inte så många folk på gator.